Välkommen till en ny vlogg. Idag, mina damer och herrar, så är vi på tågcentralen. Och idag så ska vi till Svedala och så ska vi checka runt där. För att kanske några av er kanske inte har varit till Svedala. Så kanske vi kan variera lite Trelleborg-Svedala. Om man trycker här på den här knappen så kanske det kan låta så här, kör du då, okej? 1 minut. Klockan 13:59 avgår från hållplatsläge G. Men det är inte det där vi ska ta mot Svedala. Det är 145 som ska till Svedala. Men vi hörs väl i Svedala då, om vi ska till Svedala. Ja, det gör vi. Hej. Så, nu har vi hamnat i Svedala. Någonstans i Svedala. Voila, så här. Någonting att hurra för? Nej, det tycker jag inte. Det är bilar där borta. Där är bilar. I Svedala. Om ni ska till Svedala så kommer att Sibylla här. Så, jag vet inte. Annars har jag ingenting att göra. Då är Trelleborg bättre än någonting i Svedala. Då är Trelleborg bättre. Mycket bättre än Svedala. I Svedala finns här ju mycket, men var finns... I Trelleborg finns ju gasverket, men... Var finns här något gasverk i Svedala? Jag kan inte hitta någonting i Svedala här på torget. Så, nej, nu åker vi tillbaka till Trelleborg istället och hälsar på folken där istället. För att här kan man ju inte hälsa på någon, allting tråkigt. Kanske någon pizza, La Rosa. Jag hittar ingenting nu. Vi kör nu. Hej då. Men vi ses i Trelleborg igen. Den här dagen har varit så underbar skön. Så att, ja, vi har varit överallt idag. Till och med i Svedala har vi hunnit att vara idag. Så att, ja, det hurrar vi för. Men nu är det sent för idag i alla fall. Och det är läggdags för oss alla idag. Nu. Prick nu är det läggdags för oss alla och ja, klockan är nu, hur mycket är klockan? Ja, detta kommer upp någon gång i natt och ja, ni likar om ni tyckte att denna videon var bra eftersom att vi har varit i Svedala och vi har inte bara varit i Trelleborg idag. Alltså lite omväxling, det kan man nog vara bra. Men nu säger jag så här, good night and sleeping. Det betyder good night, så gott på engelska. Om ni inte förstod det, good night and sleeping. God natt och sov. Typ, om man ska övertala det rätt. Ja. Men vi hörs, god natt, sov så gott. Tills vi ses nästa gång, hej.